check. Det borde stå stabilt. Behövdes lite tejp bara. Det får funka. Mm. Får ha det här som provisorisk lösning bara. Funkar ju inte att tejpa bordet varje gång. Nej, jag vet. Men vi kanske borde typ... investera i ordentliga grejer. Ja. Det kan vara smart. Mm. För en gångs skull. Jag undrar vad. Ja, men... varmt välkomna ska ni vara till dagens podd. Till dagens podd. Den är jättebra idag. Och idag är det söndag. Ja, tror jag. Ja. Ja. Snyggt. Woho! Nej, men vi sitter på... på ett nytt ställe. Nya kontor, gör vi. Jag sitter på nya igen. Ja. Vi har bytt ställe 3 gånger nu. Mm, vi kan inte riktigt avgöra. Grejen är, vi gillar miljönbyte. Mm. Ja, men vi gillar miljönbyte. Det är som praktiskt nu. Du har bott, hur länge har du bott i lägenheten? Du, ska vi börja prata om flytta, ska vi prata om dig, din jävla gräshoppa. Jo, ja, faktiskt. Du har fan hoppat runt i 5 boenden senaste året. Du och jag då? Ja. Jag är exkluderad. Sen 2021 har jag flyttat 1, 2, 3, snart 4 gånger. Jag är inne på 5, 6. Mm. På 3 år. Det är ändå... Ja, det är bra jobbat där. Det är riktigt bra det jobbat. Det är flytta en gång i halvåret typ. Jävlar. Ja, men det är det. Vi gillar ju så här miljöombyte och jag känner att... Det är så kul att flytta och stressa och... Ja. Ja, men det som jag sa ju folk som löser åt honom. Han gör inget själv. Nej, nej, så är det faktiskt. Nej, men du... du ska flytta. Mm. Och det är snart. Mm, 2 veckor. Ja, det är så pass. Mm. Och jävlar, vad är det för datum då? Första typ. Ja. Man känner att det är söndag kväll. Mm. Mm. Det är söndag kväll. Och det vi har blivit att söndag blir podddagen liksom. Mm. Och ja, det har varit helg. Så det, fan, undrar egentligen om söndag är den bästa dagen att podda på. Jag tror inte det. Jo. Det är det. Förmiddagarna. Liksom. Ja, förmiddagarna. Ja, kvällarna börjar bli lite långsammare. Ja, nu var det lite mitt fel kanske. Ja, bara ditt fel. Ja. Idag var det bara mitt fel att vara lite sent. Ja, men om vi försöker förmiddagen kan nästa gång kanske. Men det säger vi varje gång. Vi ska försöka så jävla mycket men ingenting. Har vi lyckats med någon förmiddag nu på söndag? Ja, det tror jag. Ja. En kanske. Ja. Och då var vi ändå pigga. Mm. Ja. Känner det? Är det någon som är pigg? Idag är jag lite så här. Nu börjar dippa lite. Ja. Lite kvällskvisten. Lite så här. Har vi Red Bull-kylen? Ja, jag har redan druckit en och 2 kannor kaffe. Kannar kaffe. Mm. Vi måste börja med nya saker. Vi kan inte gå på samma spår. Vi måste ha kokain och amfetamin och... Nej, men det räcker med lite kokain bara. Ja, lite bara så. Ja, lite ryck. Ja. Allt eller inget, säger jag. Mm, jag med. Okay. Ska jag gå och hämta en Red Bull, eller? Ja, om du behöver det så kör. Mm. Så. Tycker det är så äckligt. Men jag vet inte om det har hänt någonting med mig och koffein. För jag får en blir inte pigg av det. Det blir bara skakig men trött. Ja, vet du vad det kan vara? Nej. Överdos. Nej, klamydia. Klamydia, förmodligen. Nej, men det du kan göra. eller det du kan göra, skittråkigt. Men jag gjorde DNA-test. Inte ens en vanlig DNA-test. Jag har gjort alla möjliga tester när jag vet. Ni vet ju om det. Mm. Magtest och det är blodtest. Och allting jag kollar på min kropp. Mm. Jag gjorde något DNA-test för typ... 6 år sedan. Mm-hmm. Och då var det inte så här vart jag kommer ifrån, utan det är DNA i kropp, jag vet inte fan. Ja, jag fick alla värden typ så här, ja, men du är laktos, man kan ju inte få allt sånt. Och då stod det på mig, på koffein, att jag absorberar. Vad betyder det? Att du tar upp det. Ja, jag tar inte upp koffein. Mm-hmm. Jag vet inte. Så egentligen är koffein för mig helt onödigt. Jag tar inte upp det. Det är minimalt, alltså jag är 5% tar upp. Komiskt att du försöker dricka Red Bull. Ja, men jag tror det sitter i huvudet. Placebo. Mycket. Placebo, mycket placebo att jag dricker. Ja, har ni ätit någonting idag? Mm. Ja. Men ni har ju en sån vanlig typ av kostcirkel, det har ju inte jag, jag äter ju aldrig. Nej. Nej. Du har inte ätit någonting idag? Nej, jag har det kanske ätit. Det kanske jag har ätit sen igår klockan 8 tror jag. Nej, men ställ lite våld hit för fan. Gör det. Ja. Gör det. Köpte jag är en fattig student kan jag säga. Ja, då ska du inte beställa våld. Nej. Nej, vi har nullar. Om du vill koka. Finns det nudlar? Jag tror det. Då skulle jag fan jag äta inte dem alltså. Vad har ni gjort i helgen då? Har ni haft det bra? Jag har varit chillat första helgen i hela mitt liv, tänkte jag säga. Men, men chillat lite. Jag har kollat lite serier, lite gott serier. Du hade ju kollat Arcane, sa du? Ja. Men, vad tyckte du? Ja. Det är bra. Men allt annat också. Det är inte bara Arcane. Jag har bara chillat hela dagen framför serier. Ja, det är ju skönt. Ja.
Ja. Asskönt. Oj, jag har tagit bort min datasetup. Det känns lite jobbigt, eller? Ja, men skönt. Men jag känner mig lite rastlös. Ja, men jag har lagt in allt i förrådet. Ska du sitta i förrådet? Nej, men jag streamade min MacBook förut igår. Ja. Det får duga. Men jag känner mig rastlös när jag inte har något att göra. Får jag sitta på tv liksom? Mm. Vi ska inte börja streama i förrådet. Kör en Harry Potter. Seriöst? Kör en Harry Potter under trappan. Ja. Ja, men det är trångt alltså. Men det kan ju bli nice. Ja, om man gör ordning där. Sådana här som är i bakgrunden. Om man gör ordning där. Och sen sitta med kläder bakom liksom. Kläder? Ja, men du får inte ha en garderob. Du får inte åka en closet och en gaming setup där inne. Jo. Ja, jag var på krogen igår, förrgår. Mm. Vart utkastad. Men det är någonting alltså. Men fan, kan du berätta? Ja, men alltså jag är så trött på min mage alltså. Det är typ därför jag pallar inte att käka längre. Nej. Jag pallar inte att dricka längre. För vad jag än gör så kräks jag bara. Var det därför? Ja, jag kräktes. För att jag svepte en bärs och sen bara tog det 2 sekunder. Så bara, nu måste jag kräkas. Jag var inte, jag var långt, långt ifrån ens halv påverkad. Måste gå och kräkas, blev utkastad. Och stod och pratade normalt med snuten. Och bara, det är som det du har kräkt liksom. Jag bara, jag köper argumentet, men det är fan minusgrader ute och halvstorm. Berätta för oss. Ja, men jag svepte ju en bärs och så bara känner jag hur det bara bubblar till i hela jävla magpartiet. Och det är fan så när jag käkar eller när jag dricker snabbt typ och mycket. Så jag behöver ju springa på toan då. Mm. Så står jag där och kräks lite. Så ser jag i ögonvrån att det är någon bakom mig med gul väst. Nej. Vad fan. Inte nu igen. Nej. Och så står ju snuten där. De bara, vi vill prata med dig sen. Jag bara, jag kan få kräkas klart först eller något. Så tvättade jag av mig och gick de ut med mig och bara, du får ta en liten promenad. Mm. Du får gå ut i en halvtimme eller något, sa de. Kul. Mm, jag bara, för det första så har jag IBS. Och problem med magen, så sorry, men jag är inte full. Alltså jag kräktes bara för att det var för mycket kolsyra typ eller något. För det andra så blåser det halvstorm ute. Och för det tredje så har jag en tunn jävla pissjacka. Så, alltså, det funkar inte. Då får du gå hem i sådana fall, sa han. Så jag bara, jag köpte ju argumentet, jag hade ju kräkts liksom. Ja, men jag tycker först att det inte är ett argument att slänga ut. Ja, men du får komma med så här intyg för att göra. Här, jag har IBS faktiskt. Här, papper. Ja, jag har ju det på 1177, jag håller på att ta upp det. Jag är ju diagnostiserad IBS, men ja, det skiter väl då. Men jag stod ju, alltså, som vi pratar nu, ja. Snackar med honom. Mm. Går tillbaka efter 10 minuter typ och bara pekar på vakten. Bara, kan jag få prata med han som kom ut med mig förut? Så kom han och bara, nej, det är lugnt, det är ingen fara, vi får gå in igen. Så gick jag in. Så hade vi karaoke och så sjöng vi. Okay. Ja. Aj, vilken jävla kväll. Nej, fy fan. Alltid någonting. Ja, men jag är så jävla trött på min mage alltså. Mm. Men hur känner du av magen nu? Alltså, såhär, nej, men magen är alltid orolig. Det är orolig? Alltid. Du har inte ont i magen hela tiden? Nej, men den bubblar och jag vill typ... Bajsa? Och kräkas. Jag mår illa nästan hela tiden. Ja. Du kanske ska börja byta kost. Jag tror inte du har med det att göra helt. Vad äter du för någonting då? Ja, ingenting. Om du äter, vad äter du för någonting? Ja, olika skit. Ja, just det, jag vet faktiskt inte helt ärligt. Jag äter inte mat. Nej, men vi märkte när vi bytte kost, vi åt ju också massa skit innan liksom. Ja, alltså, men ni åt ju regelbundet. Ja, knappt. Käkar ni en gång varannan dag? En, två, max om dagen. Just nu har jag käkat en gång varannan dag. Men jag säger bara, när vi bytte månader, diet, typ köra lite ordentligt, då kände man ju skillnad liksom. Fast du har inte haft sånt i magen. Nej, inte så. Jag har ju fortfarande problem med magen. Ja. Men jag märker, absolut, jag märker inte samma så här, anfall hela tiden, men jag har ju fortfarande problem med magen. Mm. Och jag förstår inte fortfarande vad det är. Men det är det som doktorn bara, IBS. Mm. Du och jag är IBS-pojkarna. Mm. Men jag lovar dig att det inte är IBS. Nej, det, är det är något annat, det är cancer. Förmodligen. Nej, men jag tänkte ju direkt att det var cancer. Mm. Och du vet, man har ju läst såna jävla historier. Nu tror jag inte det är cancer, men... Man förmodligen är det då. Nej, ja, men jag har den känslan fortfarande. Ja, men jag, vad fan, jag, vad är när jag gör så kräks och skiter ner mig ändå? Ja, men det jag läst om så här magcancer och sånt, det är att du ska skita blod. Ja, men det gör jag. Oj. Lite. Väl för att du torkar för mycket. Det är för att han torkar med sig sandpapper. Skavsår för fan. Förmodligen något sånt. Ja,
Nej, men det är, alltså, det är, de, doktorn säger IBS. Det var då jag tog dagen i mina egna händer. Mm. Beställde test för 4000. Mm. Vill du sponsra mig med ett sånt också? Ja, så får du reda på vad det är. Tack. Så, nej, men jag fick ju att jag skulle äta kombucha. Vet ni vad det är för någonting? Mm. Vet du vad kombucha är? Kombucha är ju te. Ja, fast det här är en speciell te. Eller det är ingen te riktigt. Du gör en... Det här, jag känner mig som... Kombucha är typ en svamp. Exakt. Exakt! Jag känner mig som en scientist. Yeah. Mm. Jag känner mig som en scientist. Yeah. Scientist. Mm. Då köper du ett startkit, gjorde man. Och sen häller du i något pulver med lite socker och lite te. Min gamla träslöjdslärare Jocke som på Mostorp som dog i cancer gjorde sånt. Han gjorde kombucha te. Till matsalen. Så alla, man fick smaka i matsalen. Jävlar. Jag gjorde egen. Det var skitgott. Morsan gjorde också sånt. Ja. Det är värsta processen. Ja, ja. För jag är mitt inne i processen nu. Ja. För du har köpt en sån här stor glasburk. Ja, exakt. Ja, och sen... Så här kemisätt typ. Ja. Ja. Och sen har jag lagt i allting. Sen ska det vila i 7 veckor. Ja. Och det ska inte nå någon solljus eller någonting. Och sen om 7 veckor ska du öppna den där luckan. Och då är det en svamp där i. Mm. Och då skulle du dricka den här vätskan. Och det är bra för magen, det är bra för massa grejer. Det är sån jävla kinesisk skit. Bättre att dricka alltså, fostervatten som på Studio S. Det känns ju lite bättre i sådana fall. Ja, fostervatten kan också vara trevligt. Eller vatten. Vatten. Eller vanlig vatten, det kanske är enklare. Ja. Ja, nej. Nej, men när jag väl äter så tycker jag inte, alltså, jag har typ ingen aptit. Nej. Mm. Jag vill typ, jag vet inte. Nej, det är ingen rolig känsla, för att vara hungrig är ju en fin grej. Jag kan ju bli hungrig, men så fort jag stoppar någonting i magen så börjar jag må illa istället. Kör vattenfast en månad då? Ja, en månad eller? Fan vad som gjorde det där, vad heter han? Hoffa Kaos? Om man drack Loka eller något. Gjorde han? Hoffa Kaos körde jag. Vattenfasta i 30 dagar. Ja. Det kan du göra. Jag leker och börjar med steroider och käka pizza varje dag. Ja, faktiskt. Ja, det kan vi också göra. Absolut. Ja, nej. Men det blir väl bättre med sånt också. Ja. Vad har du gjort i helgen då? Nej, vi var på dop. Emilios kusin var på dop. Eller han döptes, gjorde han. Så vi var där. Mm-hmm. Och försökte fånga lite inspiration. För vi ska göra dop. Om 25 januari. Oh! Jävlar. Den skulle du uppe i armenackan. Ja. Vi ska göra dop. Han glömmer bort det. Ja. Vi tog lite inspiration. Vad vi skulle ha på dopet. Vi vill ju ha, alltså jag och Emily sagt det, dop är ju egentligen det tråkigaste man kan gå på. Alltså, Men ska det vara ett dop då? Nej. Nej. Exactly. Vi tänkte först såhär, ska vi skita dop? För det är, alltså vem fan vill gå på dop ens egentligen? Mm. Nej, inte i en kyrka i alla fall. Nej, men exakt, nu blev det en kyrka. Men... Nej, men vad fan. Nej, jag måste bara, nu kommer vi in på ett sånt spår. Nej, jag är inte kristen. Nej, varför ska ni då döpa honom i en kyrka? Jag vet inte. Det är jättekonstigt. Det är, skumt det är jättekonstigt. Då kan ni lika gärna med hyra någon jävla laggård någonstans. Ja, men vi tänkte ju att vi skulle ha namngivelse först. Och det är inte dop. Nej, utan då nu var det dop. Ja, det var dop. Mm, med präst och grejer. Ja, men vad fan. Rasmus. Ja, ja, men det var det. Så nu får du in en i ett sånt här jävla spår. men vi tänkte vi ska göra lite coolare. Mm. Jag ska bygga ett skepp. Hör, så ska han komma in. Hör och häpna. Dutt. Exakt. Jag har ju byggt ett bord, har jag gjort nyss. Mm. Ja, har du sett det bordet? Ja. Jag såg på din Instagram. Visst var det planker. Fint? Du ska bygga ett skepp, tänkte du. Ja, men visst var det fint? Ja, ja, men det är tre plankor. Jag har betsat. Jag har skruvat. Jag har sågat. Jag har köpt ek. Slipat med. Mm. Och det var jättefint. Jag tror det. Mm. Du har inte sett det? Nej, det har du inte. Så jag tänkte jag ska bygga ett skepp. Mm. Med hjälp av Christian då, förhållandevis. Men klipp bort det. Mm, exakt. Klipp bort det, jag säger. Du klippar. så jag ska bygga ett skepp då. För vi har bestämt två låtar som ska vara. När vi kommer in så kommer det vara Paradise of Caribbean. Mm. Med den låten, ja. Mm. Fast orkesterversion. Vom, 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 vom. Vom, vom, vom. Vom, vom. Mm. Ja. Mm. Yes. Där rullar vi in honom i ett fartyg. I en rullstol. Black Pearl. Jag förlorar. I en rullstol. Ja, men rullstol. Nej.
Nej. Det blir ditt barn. Så rullar vi in han i skeppet. Mm. Black Pearl. Ja. Säljer den. Och sen döps han då. Vatten och skit. Sen har vi hyrt La Mansion. Och det är i ett fett hus då. Där ska vi ha en dopfest. Med smash burger och sånt. Det gädda. Det gädda. Det är fucking gädda. Bos och gäris och kokain och... Ja. Allt. Allt. Men barnen får mjöl. Va? Barnen har mjöl. Mjöl? Mm. Mjöl. Ja, såklart. Ja, såklart. Som vi vuxna har. Så de kan baka. Ja. Baka bröd. Hash brownies. Nej, såklart. Ja, istället för att man går till en församling liksom, och har en tråkig fika där, så bjuder vi på smashed burger och lite snittar liksom. Vem ska göra de snittarna? Jag. Nej, Rasmus. Jo, det kommer att bajsa sig. Du får inte stå för... Det kommer stå praktiskt på en. Kan jag få göra snittarna i sådana fall? Ja, det kan du få göra. Ja, ni kan ju inte, du kan ju inte stå och göra dem själv. Jag ska baka bullar också. Nej, det kan får du be morsan göra. Ja. Du kan inte baka och kan inte laga mat. Nej, men morsan ska baka bullar. Jag kan ställa upp och göra snittar. Ja, fan schysst. Fylla då, vad ska du göra? Jag kan... Han kan stå för filmningen. Ingenting. Filmningen, ja. Men han ska nej, bara... jag ska vara med för fan. Men ja, men vi får ju lösa lite film GoPro så här, på din panna, Fylla. Spela upp en video till er. Mm-hmm. Ska ni få lyssna på det här bara. Här har vi ett. We have possession of bodies. Yes. We have is it multiple types of creatures or? Wow. Sorry, I couldn't answer that. I can tell you anecdotally that it was discussed quite a bit when I was at the Pentagon. Has there been any, to your knowledge, any communication with a non-human life form? So the term communication is a bit of a trick word because there's verbal communication like we're having now. The problem is you also have nonverbal communication. And so I would say definitively yes to all the people that thought we were crazy. Det kändes väldigt ihopklippt det där. Ja, men jag har faktiskt kollat på den riktiga. Mm. Det är nämligen så här att just nu i häromdagen så var det en, man kan kalla det en rättegång. Jag fattar inte riktigt vad det var för någonting. Mm. Men då har USAs regering... Stark redan. Va? Sorry, men så fort allting kommer från USA så tror jag inte på det längre. Så fort, när de börjar prata om creatures i USA här och där, för det är enda landet i hela världen som bara propagandiserar att det är UFO:n överallt hela tiden. Jag vet, men jag är så trött på det. Sorry, men bror. Det kan vara någonting i det. Det är så här, det... Varför är det alltid USA? Jag vet, det är alltid USA. Jag vet, jag har också tänkt en tanke. Ja, fast grejen är så här, de säger att de har kommunicerat med aliens. Mm. Inte från rymden. Mm. Det är det som jag tyckte var coolt. Från havet. Mm. Det är confirmed från 4 stycken. Att så här, det är inte en fisk då? De har det som är så här. Ja, de har kommunicerat med aliens, det har de. Men det är säkert, finns inte, det är säkert den där Cthulhu, den där stora vattenmonstret och sen Kraken säkert. Kan du vara seriös? Ja, nej, jag kan inte ta det där seriöst alltså. Det finns, de säger att de har bevis. Men det är klart de säger det. Finns det något annat land som har påstår att det här det finns någonting i det här förutom USA? Nej. Då, alltså alla filmer som är baserade på aliens och skit, vart kommer de ifrån? Ja, Japan. De kommer från USA. Japan. Jag vet, men jag vill ju det tro... Det enda monstret som är stort i världen som kommer från någon annanstans än USA, det är Godzilla och det är från Japan. Ja, eller Loch Ness-djuret. Ja. Har ni hört teorin? Nu har jag sagt terroristen, kan jag säga. Jag vet fan varför. Jag vet, jättekonstigt. Vilken teori? Men jag tror jag har sagt det i podden också. Den här... teorin om Loch Ness-djuret. Att det är en valkuk. Just det, det har du sagt, ja. I en sjö. Hur ska det vara? Nej, det sprack hela den teorin. Ja. Yes. Ja. Bra. Bra, men man bryter is. Mythbusters. Ja. Confirm. Ja, men jag, nu. Ja. Men om man bara tänker efter så här. Det här med vatten och aliens. Ja. Det är ju coolare om det kommer från vattnet. Nej. Jag tar dem hellre från outer space än från vattnet. Ja, för då kommer jag aldrig mer hela mitt liv gå ner i vattnet. Jag tänkte att jag hade någon så jättemystery. Du säger, vi går in på ett nu och det är sant. Han knäckte hela skiten. Allting direkt. Men så fort det kommer någonting från USA idag så är jag så här.
Nej. Fille, vad tror du? Nej, jag lägger mig inte i faktiskt. Vart kommer teorin från att pyramiderna är från rymden? Eller att aliens har gjort dem i USA? Vart kommer teorin om att Antarktis är ett bevakat ställe med massa grejer? Jo, det är USA. Mm. Vilka har flat earth-teorierna? Jo, det är USA. Alla konstiga, dumma idiot-teorier kommer från USA. Jag håller med. Så därför så tror tyvärr inte jag på... Nej, men vi har ju sagt det en gång tidigare att amerikanerna är dumma i huvudet. Jo. Mm. Absolut. Men om teorin hade kommit från Sverige då? Då hade det varit mer intressant. I Östersjön. En underwater town. Det hade inte varit jätte... För Östersjön är ett jävla mysterium. Mm. Men eftersom det ligger vid ett krigszon just nu i alla fall och har gjort väldigt länge, eller krigszon, men ryssarna vill ju ha Östersjön. De vill ju äga skiten. För att det är man aliens. Vet ju inte vad som hände med Estonia. Nej, men jag tror inte det var aliens i Östersjön direkt. Jo. Säkert något sånt. Ja. Mm. Nej, men sorry. Nej, men sorry, det, bror. Nej, men det är lugnt alltså. Nej, men det är någonting med havet. Eftersom NASA gick därifrån. Så förmodligen är det någonting konstigt här. Mm. Men... Nothing confirmed. Hade det här blivit confirmat från, säg, Portugal. Mm. Då hade jag trott lite mer på det. Ja. Men amerikaner är inte pålitliga längre. För det är det som det här fighten med Jake Paul. Nu, om vi går in lite snabbt på den. Ja. Hur jävla scriptade är inte det? Nej, så där kan du inte säga. Nej. Okej, kolla Mike Tyson på träning. Ja. Hur jävla djur är han på ett träningspass? Han skulle slå sönder. Nej. Okay. Jag tror inte det. Okay. Jag tror faktiskt inte det. Han står så här hela matchen, biter i sina handskar. Ja, han har ingen kondition. Nej, okej. Men han kan ju, på tre slag hade han kunnat döda vem som helst. Men han var i 25. Nej, man ser, jag har sett jättemånga frekvenser när Jake Paul slår, han har värsta läget och ger en uppercuts, hej då. Men om du bryter ner det, tror du han verkligen hade lagt... Nej, jag tror, hade han kunnat köpas för pengar att hans legacy helt... Han bryr sig inte om sitt legacy. Nej, han har ju sagt det själv. Ja. Alla hans medaljer, alla hans... Han har ju sagt det själv i intervjuer att this crap is nothing for me. Jag tror så här. Han gick 8 ronder för att i ett kontrakt, vare sig det är MMA eller boxning, så får du mer pengar desto längre du går. Ja, fast han hade kunnat döda Jake Paul efter 2 matcher, det säger experterna också. Men han gjorde inte det för att få mer cash. Jag tror tyvärr att det är fast så. Om du tänker så här bara nu. Jag vill tro att Jake Paul... Jo, men lyssna på den här teorin. Eller där, av egen erfarenhet. När, man har sagt, när du tränar, du har ju kört brottning. Du har tränat och du har tävlat i brottning. Mm. Ja. Om du tränar brottning och de säger så här, nu den här matchen, ni ska göra de här, ni ska göra det här, ni ska göra det här. När du väl kommer till matchen och du har publik, du har press, då kommer du inte kunna göra det. Alltså den här scripted som de tror att det är, du kommer inte kunna... Scripted. Alltså jag tror bara de någonstans har sagt att vi kör om de ronderna vi ska bara. Ja, fast du vet, när jag körde mot Daniel Norlin, då var det ju så här också, för då boxningsförbundet var ju där och vi fick inte köra så hårt. Nej. Men när man väl kom in i ringen och man fick första smäll i ansiktet, ja, då sket ju allting. Ja, och jag tror inte, du vet så här, jag tror inte båda de kan hålla. Du vet, om Jake får in en smäll på Mike, jag har fortfarande svårt att tro. Men har du sett någonting av matchen? Jag har kollat matchen. Har du kollat matchen? Ja. Alltså, båda står som NPCs. Ja. Men det är inte så att de går in fört. Det är just därför. För Mike står och biter i handsken. Ja. Och kan stå i 30 sekunder så här och kolla på varandra. Ja. Ja, jag vet. Nej, men det är ju... Jag tror det är just att det är faktiskt USA. Patrask. Pengar och PR och... Ja, men, har vi summan på vad han fick, eller? Ja, Mike Tyson behöver ju pengar. Jävlar vad han behöver. Jo, men det behöver han, för han gick ju bankrutt för några år sedan. Ja, han brände ju mycket. Miljard. Typ 700 miljoner dollar. Typ, ja, nästan 1 miljard han brände. Han fick ju 220 miljoner kronor. Mm. Och Jake fick typ 420 miljoner kronor. Vann. Nej, jag tror det var redan klart innan. Okay. Nu är inte helt hundra, men det verkar som det. Men det som är skrattretande var ju att många av mina polare och alla så här runt omkring var ju vakna för att se matchen. Ja, mina. Mm. Och sen funkar inte Netflix. Nej, jag såg det. Nej, det kraschar ju. Vad fan var det? Det var för mycket tittare. Ja, de slog rekord.
60 miljoner tittare. 60 miljoner. 60 miljoner. Tittade samtidigt. Så att, men jag tycker så här, de borde vara förberedda på att det kanske kommer 100 miljoner som tittar. Ja, de börjar undra vad det är för servrar ibland alltså. Ja, nej, så det är de slog rekord, ja. Mm. De slog tittarrekord ju då. Att de inte hade räknat med det. Mm. Men vem kallar han ut då, Jake? Logan Paul. Nej. Var det inte det? Jake kollar ju ut McGregor igen. Ja, det såg jag. Och de ska köra MMA, va? De kommer det? Aldrig göra det. Nej, men jag såg att det hade McGregor väl borta för länge sedan, eller kör han fortfarande? Han jag vet inte vad han håller på med. Ja, men han är död. Ja. Men folk som fortfarande är kvar i McGregor legacy och... Jag är så trött. Ja, men det är samma med Tyson. Det var 10 år sedan han var bra. Liksom. 10? 25? Ja, okay. Ja, han är alltså långt bak. 90-talet. Ja, okay. Ingen av oss i vår generation har sett honom fightas. Nej, utan så... det var ju våra föräldrar som såg honom fightas. Vilken boxare? Det är typ... Canelo och Mayweather. Som? Floyd. Så, alltså som vi har kunnat titta på typ. Ja, och sen är det ju... Paquito, fast inte jättemycket. Nej, han sett någon match vet jag. Men det är ju, Badou Jack. Han körde ju... Tyson Fury. Vad heter den andra stora mörka killen? Joshua. Ja, Joshua, ja. Ja, det är de som man typ har sett i vår generation. Nej, det var en besvikelse. Jag är glad över att jag inte stannade uppe och kollade på matchen faktiskt. Folk var ju så jävla besvikna. Ja, konstigt då. Ja. Nej, men jag såg någon hade lagt ut att han så fort de höjde Jakes hand var någon som gitade in någon stor jävla vas i en tv. Det är säkert satsat hur mycket cash som helst på att Tyson skulle vinna. Mm. Ja, ja, för folk trodde att han skulle bli ihjälslagen. Men så var det icke. Nej. Jag hade velat se Jake mot Logan. Bam. Next match. Den hade jag velat se. Det hade inte blivit en bra match, tror jag. Jag tror inte de hade velat gå in. Hade inte kunnat göra det på något sätt. Alltså, fattar du och Fille ska gå in och försöka döda varandra. Döda honom. Ja, jo, men sen ska ni gå därifrån och krama om varandra. Och jo, men nu... Någon kanske blir alltså så. Ja, så är det ju. Man vet aldrig liksom. Det är alltså... Fast jag tänker på Warrior-filmen. Jag tänker det här scenariot. Ja. Fast det är ofta att när man har verkligen... Båda två gått in verkligen för att döda varandra. Mm. Vi som har tränat kampsport vet ju att när matchen slut så är det så här... Då är det respekt som ska ges liksom. Ja, jo. Det är inte alltid jättelätt. Nej, det är det inte. Men det ska speciellt ges. Inte om du fattar att du skulle torska mot Fille. Och då, ja. Hade du kunnat titta han i ögonen och ta han i handen? Och, eller hade du velat döda honom ännu mer? Exakt. Du hade inte tagit en förlust mot Fille. Liksom. Nej, det hade jag inte. Nej. Det är samma sak. Om Logan hade förlorat mot Jake, han hade inte kunnat ta det. Lillebrorsan vinner. Nej, fast egentligen borde han kunna ta det. För att han är ju en sämre boxare än Jake. Men nu har ju Jake gått över honom. Alltså, Logan alltid varit över honom. Inte boxning, Logan kan inte boxa längre. Liksom. Logan är ju wrestler. Ja. Han är wrestler, det är det han är skådespelare. Liksom. Han är jävla duktig han är på wrestling. Jo, tack. Dra åt helvete vilka backflips han gör. Ja, det är... Oh. Han är fan 1,95 också. Ja. Han är stor. En 1,95? Ja, han är nog nästan lika. Nej, han är 85. Han är fan lång. Han är lika lång som mig. Ja, han är okay. Men fatta så här, Jake går iväg med 420 miljoner kronor. Mm. 420 miljoner kronor. Du behöver inte göra ett skit mer i ditt liv. Han behöver inte röra sig mer. Jo, fast det är ganska lite pengar för honom. För honom är... Han har ett mansion för 16 miljoner dollar. Jo. Det kanske krävs lite pengar för att hålla igång det. Jo, efter din livsstil, absolut. Men jo, 450, det är en halv skulle miljard. Skulle vi få in där kanske man skulle liksom leva på det. Dollar, ja. Nej, kronor. Nej, en halv miljon kronor. Ja. Så det är Men ja, det men Mike, vi hade ju inte behövt göra lyfta ett finger resten av vårt liv. Men han, om man inte väljer en jävla fucked up livsstil. Ja. Du köper en kåk för 200 miljoner, köper bilar, sen har du ju... Ja, men det var ju någon... Det var någon som vann på lotteri, ja, va? Någon i UK som vann typ 19 miljoner pund. Vad är det då? 200 miljoner? 240 miljoner svenska kronor typ. Ja. Han brände det på 4 år. Han kastade sopor. Vad heter det? Sopgubbe. Ja. Mm. 4 år senare kom han tillbaka till jobbet typ. Fy fan, han har levt som en kung. Ja, men han köpte droger, horor.
och spelade bort sina pengar och köpte bilar och sen var tvungen att sälja av oss allt igen och kom tillbaka till jobbet. Ångest. Skoja. Och vi tar sina gamla kollegor tillbaka. De bara hej. Tja, tja, tja. Bort med i tidningen och grejer. Ja. Mardröm. Snart jul. Ja. Snart jul. Har ni skrivit en önskelista? Nej. De ska man stå på min önskelista är smörkniv. Smörkniv? Jag skojar det. Ja, men vad ska jag önska mig? Gå och köp en jävla smör. Ja, men det var riktigt konstigt. Ja, men typ. Ungefär. Alltså en smörkniv behövs egentligen. Nej, men du vet, någonting. Jag kan ta en sked och smöra med om det är så. Ja. Men du äter inte ens bröd. Nej, men smör. Det är väl bra att ha om någon annan kommer hem liksom. Ja, men då har du väl en matkniv. Ja. Men vad önskar du mer än smörkniv? Nej, men kanske, något knivsätt kanske. Riktigt knivsätt. Ja, det är bra trevligt. Matknivar. Global. Eller alltså, knivar. Det finns något bättre än globala, walla, säger till dem. Skojar du? Ja, det gör det. Ja. Mm. Hasse Nisse, vad heter det? Eller vad heter det? Anders Petter. Ja, det har jag. Hasse Nisse. Anders Petter är ett bra märke. Ja, det har jag. Global är ännu bättre märke. Ja, sen har du Nisse och Morsa. Vad sa du? Det finns någon kinesisk märke som är... Ja, det finns Satake. Många kinesiska. Satake, ja, det är japanska. Det är, men det är japansk-svensk märke. Mm. Ja. Men han som har den Instagrammen, har ni sett honom? Nej. Ja. Han är Instagram, han är jättebra på att laga mat och grejer. Jättemycket gott skit. Mm. Ja, en jävla bra märke. Shout out till Satake. No sponsor. Mm. Ja. Sponsra oss jättegärna. Nice, alltså. Men, så ett knivsätt och en smörkniv då? Nej, men ingen smörkniv. Om jag du kan göra en egen på träslöjden. Mm. Kan du säga... Jag har försökt en gång. Det gick inte så bra. Nej, jag försökte efterlikna din, men det gick inte så bra. Man ser, om man håller upp båda två, så ser man vilken som är min, kan jag säga. För båda, morsan har båda smörkniv. Ja, det var fan riktigt bra. Ja, jag försökte göra fingerhandtag. Ja. Och sen har jag vinklat det rätt så man ska hålla ergonomiskt i handen. Men, när ni gjorde kniv i nian då, gjorde ni en bra kniv? Jag fick aldrig göra en kniv klart. Va? Nej. Men jag fick B på min kniv. Det är bra. Mm. Jag fick bra jag gjorde en slida och grejer. Mm. Slida? Det heter ju det. Alltså, knivfodralet. Jag tänkte på kvinnans könsorgan. Nej. Och det var palmträd. Ja, jävlar. Mm. Nej, kniv fick vi inte göra en igen. Jag vet att alla fick göra det, men jag fick fan inte göra en kniv. Det är konstigt att inte du fick göra det. Nej, kan lega. Jag kommer ihåg att jag gjorde klart allting. Nästan. Kniven. Men jag gjorde aldrig klart kniven. Jag fick ändå ett C. Men jag gjorde bara bladet, typ. Fick man inte bladet? Jo, men alltså, du får utforma från metallbiten. Ja. Men det gjorde bara det, typ. Mm-hmm. Men återgå till din jävla önskelista. Mm. Vad har du med? Men knivsätt, kanske. Det är bra att ha. Yes. Strumpor. Sen vill jag ha... Nej, inte strumpor. Fan. Nej. Sen vet jag att jag behöver en sån här en liten metallhink typ som man kan lägga diskborste och sånt i. Mm. Fy fan vad tråkigt. Men, men det är så ja, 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 det är så. Jag är där för någon vecka sedan. Ja, det är typ det. Det är det. Shit. Du då? Jag önskar mig en Dyson. Ja, hårfön tänkte jag säga. Ja, jag vet vad du menar. Dammsugare annars. Nej. Det är det Dyson. En femur. Vad heter det? Vad heter då? Steamer. Steamer heter det. Femur, keemer. Femur, beamer, keemer. Steamer. Steamer. Det vill jag också ha. Är det från Dyson som har den va? Som vi vill ha. Många märken. Som har steamar kläder. Ja. Det saken igår när jag var på dop. Ja. Det hade jag verkligen velat ha steama min tisha. Det sa du något. Ja, vad önskar du dig då? Steamer, vad önskar jag mig? Jag önskar mig... Barnvakt. Barnvakt, ja. Yes, barnvakt. Och sen en... Babysitter. Babysitter. En hundvakt. Faktiskt. Sexy babysitter. Va? What? Nej, inte en barnvakt. Nej. Babysitter är en typ... En babysitter är barnvakt på engelska. Jo, men det här är någonting en barn sitter i som gungar lite. Det heter babysitter. Det gör det. En sån när man sparkar runt dig. Man kan... Doing. Ja, sån önskar jag mig. Dock, du vill ha en sån. Ja, till dig själv då, liksom. Ja, till mig. En stor jävel. Och en liten till Emilio. En gungstrål. Mm. Önskar du dig något? En gubbkeps. En basker. En gubbkeps, ja, typ en basker. Nej, men vad fan. Jo, men jag vill ha det. Ja, fan gött alltså. Mm. Ja. En käpp. Ja, som sagt, jag har identitetskris. Vi snackade om det förut. Ja. Mm. Visst, jag gjorde det innan podden. Men inte så grovt, trodde jag inte. Men vad fan, jag vet inte vad jag vill ha. Jag behöver inget. Nej. Det är en jävla massa jag behöver, men det är så... Jävla dyrt. Ja, fruktansvärt. Ja. Jag vill ha...
Oh. Visst är det svårt? Ja, men vad fan? Jag säger det, du kan men... inte klaga på min önskelista. Nej, jag sa ju att det var bra. Jag bara tänker, överlag. Basker. Uh-huh. En cigarettlåda, nej inte cigarett. En cigarr, jag har ju börjat, jag har ett nytt intresse. Cigarrer. Röker de här? Ja, det är klart. Ja. Ja. Vad ska du... Men jag vill ha en cigarrlåda, det önskar jag mig faktiskt. Vad är det? En låda du kan förvara dina cigarrer. Mm-hmm. Och kostar typ 400-500 spänn. Det är typ speciellt luft. De håller något speciellt lufttryck typ, ja. Så att cigarrerna håller sig liksom. Ja. Jag har börjat bli en cigarrtorsk. Jävlar, vad red flag det var på alla de här jävla skrivelserna. Vadå? Nej, men det här var ju en gubbekepp och en jävla cigarrlåda. Nej, men det här var katastrof. Men ja, det är ju, alltså, man märker, fin whisky vill jag ha också. Ja, men ser du, det där, vad fan är det frågan? Ja, vad ska jag önska mig då? Vad ska Lego och något jävla tv-spel. Ja, ge mig FIFA 25. Ja. För 1000 spänn. Ja. Shit, vad nice. Nej, jag vill ha ett PS5. Ja, men åh, bra. Det vill jag ha. Det vill jag ha. Det där. Ja, kan jag få lov? Nej, för jag är så jävla... Mitt Xbox, det laggar balle. Balle, verkligen. Fruktansvärt hård, mycket balle. Nästan slak balle. Så mycket laggar. Köp en pocket pussy typ eller något. Åh, skitkul. Vad heter de då? Barbara. Upplösbar. Ja, där kan vi köra. Köper inte dig. Jag behöver Viagra 15 000. Ja, yes. Är vi skiter alltså, det här nu. Ja, om ni kommentera vad ni önskar er så får ni väl se om ni kan skicka vidare den till pappa eller något. Så kanske ni får någonting kul. Ja, ja. Men som vanligt, om ni har lyssnat så kan ni även... Lyssna igen. Och om ni har tittat så kan ni även... Titta igen. Ja, fuck off and die.